Inte så, inte som en galning. Sen. För mig så är det superkul. Varför sitter jag på en brottmänniska? Det är kallt. Alltså, jag tänker, om alltså, du känner... Du sa att lägg dig i sängen, tänd lampan. Nej, lägg dig i sängen och kolla på mobilen och tänd lampan. Aha, okej. Okay. Du vill inte höra mig gnälla, ska jag säga det. Va? Nej, det var bara en varning. Va? Det var väl bra? Jag vet, jag är bra. Och så kollar vi in i kameran. Är du nöjd med din frisyr här? Ja. Det står. Kan du kolla på det här? Hennes ögon åker åt helt håll. Ta din säng nu då. Börja med sexualkunskapen på måndag. På nästa, måndag? Vad var måndag nästa, då? Nästa vecka. Nej, nej, nej. Var arg. Jag hann. Men vad fan? Tagning! Och här! Inlevelse! Ni är bästa kompisar! Tjo!